Det här är ett ämne som ligger mig varmt om hjärtat. Jag är här också av nyfikenhet, för att när man talar om, man buntar ju ofta upp ihop män och kvinnor i homosexuella sammanhang som om det vore en homogen grupp. Jag skulle säga att det är ju inte det. Inte här och inte någon annanstans heller. I en patriarkal struktur, i en heteronormativ värld, så är trots allt män och kvinnors funktioner väldigt, väldigt olika. Och därför är jag här för att också av nyfikenhet ställa de frågor som jag skulle vilja göra. Det fanns en tid. Det vi ska tänka lite historiskt nu. När skådespelare var rädda för att berätta om sin sexualitet. Sa jag homosexualitet i alla fall? Kanske inte privat, inte i kulissen på teatern, inte på inspelningsplatser, men i det offentliga rummet. Det fanns väninnor förvisso, det fanns fjollor, det fanns dessa eviga ungkarlar som man skrev om i pressen. Men det fanns inga homosexuella skådespelare i offentligheten. Absolut inte. Det fanns en tid då jag var den enda homosexuella skådespelare i offentligheten. Lägg märke till detta. För kvinnor var det förvisso ännu sämre än så. Man kan väl säga att det än idag inte finns en enda lesbisk kvinna i det offentliga rummet, i det rum vi möter i media och så. Det var den tiden då teatern ogärna kastade stora straighta roller med öppet homosexuella skådespelare. Kan vi ju tänka på. På film hade man däremot en rakt motsatt strategi. Där fick inte öppet homosexuella skådespelare spela stora homosexuella roller. Vi har sett åtskilliga exempel naturligtvis i Hollywood, Brokeback Mountain, Colin Firth i Single Man. Det är garanterat straighta personer. Det var exemplen är många, tydliga, entydiga. Även här i Sverige, varje straight skådespelare från Gustav Skarsgård till Torkel Pettersson till Björn Kjellman måste klara den obligatoriska frågan på P4 Extra, hur det känns att kyssa en kille. För kvinnor har osynliggörandet varit ännu mer ögonfallande. Öppet homosexuella skådespelare har inte funnits i det offentliga rummet. Anne Hetsch gjorde en gång i tiden ett försök och undkom med blotta förskräckelsen, och numera är hon straight. De lesbiska rollerna, i den mån de existerade, var rökande, demoniska, manhaftiga. Vi minns väl alla gestaltningen av hushållerskan i Rebecca, Hitchcocks Rebecca. Men dessutom undergångsdömd. Lesbiska kvinnor borde med fördel dö på slutet. Brinna inne, kör ihjäl sig, dö för egen hand, framförallt om de gjorde anspråk på kärlek och värdighet. Dagens fråga är därför, hur har synen på kvinnlig homosexualitet i branschen, den ena sidan, och i den värld vi gestaltar förändrats under 80 års filmhistoria? Vi ska börja med en milstolpe i svensk film, ett klipp från Flickan med Jöse Inter, Hasse Ekman, första svenska långfilmen med en ledande lesbisk karaktär. Första klippet, tack. Berättelse som lite löst baserar sig på Ulla Blillqvists historia, som hade tagit livet av sig några år tidigare. En kvinnas hemlighet, förtvivlan och så småningom undergång. Jag kan bara inflika att just nu går det dessutom en film om Ulla Billqvists liv som Lasse Zachrisson har gjort, som jag tycker alla ska se. Sen har det naturligtvis funnits, positionerna flyttats fram. Detta var en man som hade gjort det, det var rätt givet på den tiden. Men vi har ju haft ett antal
ett antal kvinnliga regissörer och kreatörer som har flyttat fram positionerna. Jag kan nämna bara Maj Zetterling och Susanne Osten som har varit vägledande. Men nu lämnar vi den gamla tiden och går över till nutid. I vår egen tid, vår tid har ju förändrats väldigt mycket på, till fördel och till mycket större öppenhet, en större frihet. Inte minst vad det gäller filmproduktion, där vi idag ser på ledande poster i svensk filmbransch väldigt mycket kvinnor, varav inte en betydande del är även lesbiska kvinnor. Både på producentsidan alldeles tydligast, men även på regisidan. Så att på något vis lever vi i en tid av omvälvning. Ett antal succéer har producerats med lesbiskt tema. Fröken Frimans krig, Kyss mig, Äkta människor och Modus. Vi ska hoppa raskt över till att titta på ett avsnitt just från Fröken Frimans krig. Välkomna upp Sofia Ledarp och Elin Jelinek. Sofia kommer dessutom alldeles nyss ifrån en soppteaterföreställning där du spelar en av de andra svenska legenderna, Selma Lagerlöf och hennes relation med Sofie Elkan. Du spelar Sofia. Jag är Sofia. Ja, just det. Ja. Den ska vi också gå och se. Ja. Jag tycker det är så fascinerande där att vi har så svårt att förhålla oss till historiska personer som har varit lesbiska. Jag tycker det är helt fasansfullt. I Norge så har de Alf Preussen som man inte får prata om. I Sverige har vi Selma Lagerlöf. I England har de Oscar Wilde som inte benämns som homosexuell av hans barnbarn. Berätta, det här har varit ett fantastiskt fint avsnitt. Ni får säga någonting. Är ni ett par under hela filmen? Eller hur? Ja, vi är ett par. Vi fortsätter. Säg någonting om er historia. Men vi har ju ett uppehåll då. Det är det som är så svårt. Nej, men du försöker ju verkligen att tvinga ner den här lusten och längtan hon har. Så du gör ju slut. Mm. Och sen träffas vi igen. Mm. Sen kan vi inte hålla oss ifrån. Nej. Ändå. Och sen vårt lilla samhälle, alltså våra kompisar accepterar det. Mm. De vet om det. Mm. Och vissa andra också. Mm. Så vi har en relation resten av Fröken Friman. Mm. Okej, okay. Och ni får överleva på slutet? Ja, vi dör inte. Inte än i alla fall. Man vet aldrig. Nej. Du, det här är en kvinnlig producent men en manlig regissör. Stämmer det? Det stämmer. Uh-huh. Påverkar det möjligheten att spela lesbisk igen? Alltså det intressanta tycker jag var när jag först fick rollen, om man börjar där, så och det var kostymprov, så hade de hängt upp Kinnas roll på en sån här provdocka. Och det första jag tänkte på var att det var liksom i en väldigt militant stil med väldigt tjock tyg och ylle, och det var liksom väldigt tydligt att här har vi den lesbiska, hon som inte tycker om män, hon som inte, det var, för mig var det så här direkt, jag bara, men varför ska hon ha de här kläderna? Så att jag började ifrågasätta det direkt, för att jag kände att varför ska vi karaktärisera den här rollen, kan inte hon bara få vara en kvinna som är stilig, ja, med lite kvinnlig lite mjuka liksom, tillbehör. Och sen gick de med på det, vilket jag är jätteglad för. Och som jag tror är väldigt bra för serien. För att annars så hade man sålt ut det så tydligt, så hade det blivit liksom tråkigt bara. Och din roll, Ellen, och förefaller ju vara då romantisk och modig. Ja, Thomasina har kommit ganska långt. Hon har ju accepterat och varit med, det här är min fantasi såklart, hon har varit med om en kärleksrelation innan med en kvinna, och hon blir lite som en mentor för dig, att det är möjligt. Hon har ju till och med flyttat till Stockholm och bytt namn, och hennes absoluta dröm är ju sen att skriva på riktigt, att skriva det här. Hon har ju en politisk agenda, och det är också där vi möts. Att vi har stor respekt för varandra rent politiskt. Du brinner för din sak och jag brinner för min sak. Just det. Men det är roligt att du säger det, för att jag såg ju Fröken Frimans som publik hemma
första säsongen. Och jag visste inte vad det var med din karaktär. Jag såg bara att det var någonting som hon var ledsen över. Det var någonting som var som skevade. Jag tänkte att det kanske hade varit ett sexuellt övergrepp eller någonting, men jag visste inte i första säsongen att hon var lesbisk. Men du visste det. Jag visste det. Jag var ju hemligt förälskad med i Dagmar. Så där började det. Och det kanske inte var någon som såg, men det var jag faktiskt. Ja. Du såg det. Det är så många namn. Jag var jätteförtjust i Dagmar och hon kunde inte hantera det riktigt och det talades ju aldrig liksom ut. Som skådespelarutmaning, bara en sista fråga. Kändes det härligt? Kändes det tufft att spela lesbisk? Jag tyckte det var tryggt och härligt faktiskt. Ja. För mig var det ingen skillnad rent inifrån att vara förälskad i en kvinna eller vara förälskad i en man. Det spelar ingen roll. Men jag tyckte det var skönt och befriande på ett sätt att få vara förälskad i en kvinna. För jag kände mig friare och mer de här spelen som kan uppstå annars mellan män och kvinnor på inspelningsplats och sånt. Det är så... Vilka då? Förstår ingenting. Det var så skönt, för det var så mycket närmare liksom, till sig själv på något sätt. Jag tyckte det var bara bra. Härligt. Ja. Och jag tyckte också att det var, eftersom jag tycker så fint med Friman är verkligen att vi fokuserar på kärleksrelationen, känslorna, inte sexualiteten eller sex, utan det är två människor som träffas som älskar varandra. Det var inte någon skillnad. Och det tycker jag är fint. Men du har spelat flera lesbiska roller genom åren här också. Ja, i Äkta människor också. Äkta människor, ja. Just, ja. Jag tänker på en sak som man som skådespelare alltid med, att det här, kan man spela borta för sin egen sexualitet? Det får man ju alltid någon slags frågetecken. Men det var ingen som ifrågasatte hos er. Nej, det är kanske hos killar man gör det. Nej, men jag tycker det är en intressant fråga också. För vi pratade lite om det, om man att ifrågasätta kvinnor. Alltså varför inte några lesbiska kvinnor som har gått ut i våran bransch. Precis. Att det är någonstans är ett hot. Det är väl det som är hemska, att vi kan spela homosexuella kvinnor. Men homosexuella kvinnor får inte spela vad som helst. Nej. Det är det som är konstigt. Får jag bara spara den frågan? Ja, vi sparar den. För jag tänkte att vi ska återkomma till den. Vi ska, tack så jättemycket, sitt kvar. Vi ska kolla på ett avsnitt från en annan stor filmsuccé, Kyss mig. Manus och regi av Alexandra Keining, producent Josefin Tengblad, och som är då löst baserad på Josefins eget liv med Sandra. Det är en otroligt fin scen där. Säg några ord. Ni möts på en fest, eller hur är det? Ja, vi möts för att våra föräldrar har träffat varandra. Ja, det var så. Ja, det är så det är därför vi träffas. Så att vi träffas på våra föräldrars förlovningsfest. Alltså, de är ju inte... Vänta. Alltså de har ju... Jag själv, ja, precis. Ja. Ja, så vi är inte syskon. Det hade ju varit... Nej. Lite krångligt. Ja, det skulle ha varit det. Det kanske skulle ha varit det stora temat då i filmen. Det här var ju en film som fick ett genomslag också, eftersom den baserade sig på en historia som branschen kände till och sådär. Då kände inte branschen till det? Nej, men det är konstigt många. Okay. Men ändå, det tillhör nog på något vis vårt kulturarv också. Men hade du någon svårighet med att träda in i den här karaktären? Nej, det verkligen inte. Jag tyckte det var jättetrevligt att kliva in i den och spela med Rut. Jag tyckte det var skitkul. Alltså det är så roligt. Men ni hade både kvinnlig producent och kvinnlig regissör också, som supportade. Nej, men det är ju roligt att få möta liksom, sina kvinnliga kollegor på ett annat sätt än bara liksom, det som man, alltså att vi ska prata om hur vi ska driva den manliga historien framåt. Att man får liksom mötas. Att man bara får spela med varann. Bara en sån grej. Man spelar ju mest med killar hela tiden.
Så bara det tyckte jag var skitkul. Vad är då annorlunda? Är det lättare? Kommer man närmare lättare? Eller är det som Sofia pratade om, att det är spelen, man slipper spelen, eller? Ja, det gör man ju, verkligen. Det fysiska var ju lättare liksom, på något sätt, för att man kan sin egen kropp, man kan en kvinnas kropp liksom. Så ja, det var kanske var lättare. Ja. Och du hamnade aldrig i någon genans inför att du gjorde något gränsöverskridande? Jo, alltså absolut, men inte som att det inte skulle varit lika genant med en man. Men vi har en ganska explosiv, eller vad heter det, alltså ganska så här ingående sexscen. Ja. Men det var ju, skulle varit lika genant som en man. Ja. Ja. För det där tänker jag ju då, eftersom vi sitter kollegor här emellan, det är ju en del av livets så att säga, fundament som skådespelare, hur man överkommer sin genans. Och den har ju väldigt mycket att göra med sex att göra. Mycket med sex att göra. Och ibland så är det ju skitenkelt, ibland är det hopplöst. Men det är ju naturligtvis inte nödvändigtvis betingat av om det är en man eller kvinna man har sex med. Jag hade min första sexscen med Linus Tunström en gång i tiden. Hoppsan. Tag sedan. Ja, skitsamma. Hörrni, nu vill jag fråga en annan sak. Jag vill fråga den frågan som vi var inne på alldeles nyss. Vi som teater, som kollegor på teatrar, vi vet ju det. Jag försöker skämta lite om det, men vi vet ju det, att det är jättesvårt. Det finns en slags underliggande castingproblem. Det finns ett underliggande frågetecken runt om publiken accepterar skådespelares sexualitet om man är homosexuell. Det gäller för män, men det gäller ännu högre grad för kvinnor. För kvinnor är det nästan skrattretande att vi idag, 2016, inte har en enda så att säga, homosexuell skådespelare av kvinnligt kön. Vad beror detta på? Ja. Nej, men jag tyckte det var så bra när vi pratar om det, för att det känns som att det är ett hot på något sätt. Kvinnan är ju också i branschen, är det ju inte jämlikt, kan man ju inte säga att det är än. Det är fortfarande inte ett patriarkalt grundmiljö. Ja, och en hierarki. Heteronormativ grundmiljö. Ja, och det är manliga historier tyvärr mest som berättas. Och i det då, om man också dessutom skulle vara homosexuell och kvinnlesbisk och inte tycka om en man, så tror jag att det också blir ett ännu större hot i att man inte bejakar mannen. Och då vet de inte riktigt hur man ska hantera en. För då kan man inte liksom placera. Då funkar inte de där naturliga spelreglerna som jag bara tror finns där per automatik, utan att någon egentligen vill något illa. Men det är så på något sätt. Och då tror jag att skulle man gå ut och säga, om jag skulle säga att jag var lesbisk, så skulle folk, jag tror att man inte skulle veta riktigt så här, hur ska, kan du då tycka om en man? Eller hur ska du? Ja, men det är uppenbart fortfarande så laddat att det står i vägen för ett berättande. Att du kan inte se på och en kvinna. Och vem avkräver oss detta? Frågar jag hela Jag vet tiden. Inte, men det känns ju så. Det får ni svara på sen. Vi ska ha lite frågestund efteråt. Och jag vet inte heller. Det känns ju som att, jag menar, vi alla här jobbar med kultur. Vi kanske bor här inne i Stockholm. Jag upplever ju att vi bor ju verkligen i en oas av förståelse. Våra barn, jag tycker de är fantastiska. Tonåringar som jag känner, de är med. Man kan vara med en kille eller tjej, de är helt annat. Men man måste inte komma väldigt långt utanför Stockholm för att det faktiskt verkligen inte ska vara så. Och det tror jag vi kanske underskattar ibland. Bland oss själva och vad vi sänder ut. Eller, alltså, och det kanske producenterna, jag vet inte om de tänker på det, men jag har också släktingar utomlands, de använder verkligen på riktigt fortfarande bög, lesbisk, allt som skällsord på skolgården. Och det är inga vuxna som korrigerar dem överhuvudtaget. Och jag får säga när de kommer till Sverige så att vi pratar inte så här. Och de tittar på mig som att jag är jättekonstig. Liv, har du tänkt någonting på den där frågan? Alltså vi känner ju naturligtvis, alla vi har ju kompisar som är flator och bögar, så är det som jobbar. Men i det offentliga rummet är det de... Nej, men jag håller med. Jag också tänkte de barnen liksom som Sofia och Ellen, liksom att det har någonting med en djup struktur
Det är väl det som kallas den gamla könsmaktsordningen. Att du kan få kliva neråt men inte kliva uppåt. Mm. Heterosexuella män får spela bögar, de får spela kvinnor, de får spela det. Men om du försöker ta dig snäppet uppåt så hamnar du i skiten. Mm. Det är väldigt biologiskt, känner jag ibland. Det är samma med folk som blir äldre eller folk, kvinnor som blir äldre. Du är ju inte liksom, vad heter det? Du kan inte få barn längre. Vet du. Man kan inte reproducera sig längre. Och i det så faller ju sexualitet, attraktion. Och det kan ju vara så med kvinnor. Det har alltid varit så att då kan man inte få barn. Och då, bara det är ju liksom helt fel ur PR-synpunkt. Mm. Alltså, förstår ni vad jag menar? Ja. Vi kommer att göra så att när själva den programlagda delen är slut, om en halvtimme kanske, så öppnar vi upp för ett samtal tillsammans och ser om vi blir lite klokare ihop. Gå och sätt dig en liten stund så ska jag... Nu vill jag introducera Eva och Louise. Eva Johansson och Louise Löwenberg. Skådespelare med ett antal hyllade föreställningar bakom sig och med flera kortfilmer som har gjorts utifrån era scenprojekt, det stämmer. Och just nu aktuella med Moving Sweden-projektet. Den största av de största, det stämmer. Bra. Berätta lite, hur är er... Vad är er bakgrund? Hur har ni kommit fram till ert scenspråk? Ja, hej. Ge oss en liten historia. Vi träffades på en teaterskola, gjorde vi, som heter Sett. Och där fann vi varandra. Liksom. Och sen 2000... Stockholms elementära teaterskola. Ja, precis. Och sen började vi arbeta ihop. 2010 började vi liksom mer forma våra egna föreställningar. Och då gjorde vi Kusiner och sen gjorde vi den största av de största då, som vi kommer få se klipp härifrån sen. Och Paret. Just det. Och Paret har jag läst om. Jag läste om att den såg så himla härlig ut. Det är ett äldre lesbiskt par, stämmer det? Ja. Ja. Så ni är två, säg något enligt två äldre damer då som... Ja, det är en karaktär som är 85 och en som är 72. Och så skildrar pjäsen under en timme hur de är förälskade i varandra och hur de kommer till den punkt att de visar och säger sina känslor för varandra. Så hur de försöker nå varandra. Okej. Men har ni valt generellt då att göra berättelser om kvinnors relationer? Lesbiska kvinnors relationer, eller är det andra berättelser också? Ja, den första pjäsen Kusiner, då spelar vi två unga killar som är i 25-årsåldern. Som är kusiner och som har en sexuell relation som de inte vågar stå för utåt. Och de kan inte kommunicera om den gentemot varandra heller i ord. Så den pjäsen skildrar också hur de under en kväll då, den är bara 35 minuter lång den pjäsen, hur de med olika... medel bortom orden. De leker lekar och de dricker whisky och de håller på för att komma till den punkten att de har sex med varandra. Och som det är så deras relation ser ut. Men hur de då kämpar med det här att de inte riktigt... Gränsöverskridandet och ta sig förbi normen. Ja. Vad intressant förresten mätte det här att de plockade bort bilden. Kan du säga ett ord om detta? Det här. Men det handlar alltså inte om Facebook, det handlar om att det är grupper på Facebook som anmäler en bild och då är det liksom grupper som går in och... Ja. Vilka då? Ja, nej, homohatne grupper. Homofoba grupper går in och stoppar en bild. Mm. Den bilden. Men alltså jag brukar alltid säga att jag vill ge en fruktkorg till alla som är motståndare, för det gör ju bara att man lyfter frågor. Så fruktkorg till Facebook och homogrupper som... Okay. Fordi, det kommer ju publik i alla fall. Man får lyfta lite frågor. Ja, så det var... Ja. Bra, då fick vi förtydliga berätta. Jag glömde säga det. Ja. Hörrni, vi tittar på ett klipp ifrån den största av den största. Att vi inmutade här av avdelningen också
med tjejer som spelar killar också. Det har ju också varit ett sånt där ett lite tabubelagt område. Därför har det alltid ansetts att killar får spela tjejer, men tjejer får inte spela killar. Säg någonting om den här. Det här är en, det var ju skitkul. Är det en scenföreställning från början? Och... Ja, det är en scenföreställning. Ja. Så nu heter den ju Den största. Den hette Den största av de största då. Som ja, okay. Men grejen är den, det är ju att det är intressant, som vi pratade med Fiona om också, som har regisserat den här filmen då. Att är det okej, som du säger, att det är okej att män spelar kvinnor, och då blir det så jävla roligt. Alltså det är någonting med det som är lite härligt. Det är väl härligt också. Det är jättehärligt. Vad skulle jag säga? Ja, men jag som skådespelare blir så här, tyst. Nej, fast det är ju han som ska vara tyst. Alltså, det är ju genant, det är fruktansvärt att se. För att jag också lever mig in i rollen då. Att det är en jobbig situation. Men att, är det okej att kvinnor, det framförallt låter, alltså det är rösten, för det är där man typ blir avslöjad då, att man inte låter som en kar. Men så what då? Då får man väl tänka nytt. Då får väl jag tänka nytt, att varför skulle inte min röst ha lika mycket värde som Mikael Persbrandts? För att jag inte låter så där. Alltså jag kan ju så gott jag kan. Jag försöker. Men jag tycker också det är intressant att man inmutar nya områden. Det finns ju också en väldig avgränsning i klischéer av vad man får spela. Vilken sorts kvinnor. Som den gamla historiska flatan i film var på ett visst sätt. Och nu önskar man ju att man får se många fler karaktärer. Och nu spelar ni ju killar här också. Det är redan det är roligt. Vad spelar ni för publik? Är det ungdomspublik eller är det vuxenpublik? Det är ju väldigt blandat. Men jag tänkte på en sak just det här med, för vi har ju spelat, det blev, när vi gick ut den här teaterskolan så bildade vi en grupp och så kände vi så här, vi vill inte plocka in, vi var fyra tjejer. Och då kände vi så här, vi vill spela alla roller själva, vi vill spela alla roller vi tycker är roligt. Och då ingick det bland annat att vi spelade killroller. Ja. Och då blev det liksom en grej, att det blev så här, vi började få spela på jämställdhetskonferenser och det blev så här, ni är de där tjejerna som är så bra på att spela killar. Och vi tänkte ju inte så från början, utan vi tänkte vi vill bara spela olika människor av olika kön och åldrar. Och vi skådespelare, då är vi väl fria att gestalta vem som helst. Men just det där att det blev nästan som en... Ja, ja det gör man ju när man är barn. Då tänker man ju inte på det. Sen börjar man ju tänka alldeles för mycket. Ja. Jag har varit lyckligt lottad i det. Jag ska inte säga mycket om det, men jag är väldigt lyckligt lottad. Den allra bästa rollen jag gjorde en gång i tiden, det var ju Susanne Ost... Vad händer nu? Vi gjorde I lusthuset 1988, där vi var tre herrar som spelade damer. Jag, Etienne Glaser och Bosse Samuelsson spelade tre damer. Jag var en alkoholiserad amerikansk medelklasshustru. Och jag pratade lite högre i så fall. Och så var Malin Ek spelade Herr Solares. Och det var ett väldigt, jag kommer ihåg Susannes grundarbete med det där, för att hon hade ju då precis gjort samma analys som ni, att det anses kul när män spelar kvinnor, men det anses inte roligt när tjejer spelar killar. Men när Malin hade blivit någon sån här mexikansk älskartyp i hatt och mustasch och allt vad det var, då var det väldigt roligt. Så att jag har med en positiv erfarenhet av det. Vi ska titta på ett klipp till. Vet vi vad det är? Mette, vet vi vad det är? Det är en annan scen ur samma film. Då ser vi på det. Klipp nummer 4 kanske det blir. Herregud. Ja, jag har ju själv gjort en hälstransplantation. Oj. Ja, herregud. Jag slog i klackarna i taket några gånger för mycket. Och då blev det så här, men... Kan du lyfta upp det benet? Du är väldigt snäll. Så, ja, men jag lyckades i alla fall få ett par nya hälar.
Det var en man, en heterosexuell man, som hade tröttnat på sitt heteroliv och tog livet av sig. Och det var ett par härlar som var lediga. Då tog jag dem. Han hängde sig förresten. Ja, nej, men jag vill bara säga så här att jag tycker det är så fantastiskt. Ursäkta, jag har så mycket fruktansvärt allergi. Alltså kattallergi, jag ska bara rensa ut. Nu är jag på banan igen. Vad går du på för tabletter, Rickard? Oj, oj, oj. Tusha tabletter. Nej, för jag går på Citodon 8 på morgonen. Och så är det 12 kambal i soda. Men jag tycker det är så väldigt bra att svenska filmvärlden väljer de här slanka, unga, vackra kvinnorna som ska representera då lesbisk kärlek på scenen. Jag tycker det är underbart. Med de är sensuella, lite lagom pyssel under täcket. Och de har långt svallande hår för det mesta. Jämnhöga. Det är alltid lika bra. Nej, men vi ska prata klartext. Så. Vem skulle orka titta på Liv Mjönäs i sällskap med butchflotta? Med kort jeansväst. Bara ärmar. Öronsnibbar som hänger ner till axlarna. Och näsring. Och tatueringar som täcker hela ryggen. Nej, nej. Det är, svenska folket skulle få en kaskadräkning i soffan där hemma. Och så ska man kräva att man sänder Sunne i fjällen. På repris. Ja. Nej, men de är inte mogna för det där. Med, eller vad säger du? Det blir bra. Ja. Nej. Ja. Men så förlåt här. Jag har ett hårstrå i munnen. Vad är det för färg? Är det rött? Ja, det är rött. Ja, då vet jag vem det är. Nej. Jag skulle säga direkt ut i det här slutna rummet att jag spelar med andra laget. Jag kör bussen i motsatt riktning. Och för er som ska vara lite tydligare så har jag bläddrat mycket i Gertrud Stein. Men jag tycker inte att mitt privatliv ska krånglas ut i tv. Vem skulle tycka att det var intressant att se en kvinna? Jag har varit på lesbisk kryssning 14 dagar i USA. Ätit mig igenom alla skaldjursplatåer. Skulle det vara intressant? Jag tror inte. Vem vill se en sån berättelse? Och vad skulle hända med männen? Nej, de skulle bli helt förskräckta. Jag har även brottats i gyttjan på Lesbos. Det var en kvinna med lår tjocka som trästammar, ekstammar. Hon tog ett saxgrepp på mig. Det vill man inte se. Jo, det vill man. Det låter kul. Jag har filmat det. Allt som har hänt till mig. Om du tar med dig lite bib. Så, jag står för Citodonen. Ja. Nej, men visst får väl ändå försöka visa hänsyn till mannen. Ja, men han består ju ändå. Vi har ju ändå 50% av Sveriges befolkning är ju män. Och då tycker jag att vi ska väl inte gå in där och armbåga oss fram med små aggressiva kvinnor som diskuterar strukturer, genuspolitik. Nej, det går inte. Nej. Låta dem ha kvar sina fantasier, männen. Om de här söta unga tjejerna som Liv och ja, och dig Sofia. Det är så härligt att se. Det är lite lagom sexuellt. Precis så att det är rumsrent. Och det är ändå skönt. Att se då så små unga kvinnor som slickar lite på varandra. Ja, nej. Ja, så du kan du hjälpa mig ner.
att det är männen som håller i pengarna och som regisserar det. Och då får vi ändå Vill du låna kryckorna, Anna-Lina? Nej, nej, då är det min folk. Jag har Nej, jag vill, innan jag går vill jag bara slå ett slag för min väninna Magdalena Ribbing. Vi vet ju ändå att det är, apropå män då, att det är män som kommer tänka på att det är korvfestival. Ja, och Magdalena Ribbing, hon är här med, det är 13 maj, kan det gå pengar. Och det finns även korvskola för barn. Så vi vet vilka det är som har korv i vårt samhälle. Så ja, där har vi min väninna Magdalena. Det var väl allt för mig nu. Jag tänkte, är det någon som har en garderob som jag kan gå in i? Vad kul. Vad turnerar du med stå upp grejer? Nej, alltså jag gjorde ju en föreställning som heter Everman på slak lina. Okay. En rolig kväll om kvinnohat. Där jag spelade man också. Micke Persbrandt också. Ja, men, och andra män. Ja, och men nu i höst ska jag spela Bert Karlsson. Ska bli riktigt gött! då ska vi turnera i hela Sverige med det, så att det ska bli roligt faktiskt. Okay. Ja. Har du några mer frågor? Nej, det är bra. Har du en fråga till mig? Nej. Nej, men ja, och filmerna ligger som sagt, vi kan ta det du och jag ensamma sen. Ja, det är bra. Okej. Okay, tack. Bra. Tack Anna-Lina Everman. Tack. Det som jag är, skulle vilja öppna för ett samtal här, det är ju det att vi båda är så långt framåt, att branschen i sig är så framåt. Jag menar, vi har kvinnligt styre på Filminstitutet, vi har ett stort antal kvinnliga producenter, varav en icke-föraktlig del lesbiska producenter. Vi har en öppenhet i diskussionen, en öppenhet i samhällsklimatet runt att vara geja, både män och kvinnor. Men jag uppfattar, precis som vi pratade om tidigare, att det är en väldig konservatism inom vårt eget skrå. Och detta är ju en paradox som man alltid blir väldigt förundrad över. Varför är det så? Varför är folk livrädda för att benämningen en lesbisk skådespelerska eller en homosexuell skådespelare kommer skapa något slags problem för tredje part, vilket vi då förutsätter att det är det de är rädda för. Det vet jag inte. Det är det ni funderar på. Och är det publiken? Är det producenten? Är det motspelarna? Vem är bebor skräcken? Det skulle jag vilja veta. Det borde inte vara så konservativt, helt enkelt. På den tiden när jag började spela teater på 80-talet, då såg man Théâtre du Soleil i Frankrike, och då var unga var gamla var unga. Det var kvinnor var män var kvinnor. Det var en sorts total teaterlandskapet, och även filmlandskapet var väldigt fritt. Ja, ordet är fritt. Vi kan prata lite. Är det någon som vill säga någonting här i gänget? Varför har vi fortfarande ett sånt problem med att det inte finns en enda lesbisk skådespelare i det offentliga rummet? Det tycker jag är en frågeställning. Ja, men då, det kan väl vara så att om man är öppet lesbisk så är man kanske rädd att man inte ska få lika många roller, lika bra roller, att det ständigt bara ska ältas då den människans sexualitet som inte har någonting kanske med själva ämnet att göra. Nej, det är fruktansvärt sorgligt, ja, att det alltid ska stå i vägen. Kan det vara något annat som ni tänker på? Lo, tänker du på någonting? På? Jo, men jag tänker på att jag tror inte ens att man kommer in på scenskolan om man på något sätt visar någon flat tendens.
Ja, nej, jag hoppas ju att det är så. Men nu kanske jag var lite krass. Men jag bara tänker så här, är det så himla snävt så att man ska inte ens kunna, om man inte spelar tjej fullt ut, vad nu det är, även när man söker scenskolan och så, då passar man inte i skådespelare. Ett normativt system. Ja, jag tänker att det, om det, men det kanske har ändrats. Ja, har det ändrats? Ja. Ja, men då kanske det snart, och då borde det då finnas flera ja, som kommer ut nu. Men då var det i alla fall inte det. Vi är lite gamla kanske. Ja. Ja. Absolut. Att vi lever i en annan tid nu. Det är liksom mycket som pågår i vårt samhälle. Och många polariseringar hit och dit. Och det tycker jag är det fruktansvärda. Att, som i till exempel USA, där det är vissa delstater där man, om man nu har en viss kristen värdering, slipper expediera, hjälpa lesbiska eller homosexuella män, par människor. Så det jag tror att är vi liksom, även om vi uppfattar oss som att vi är en bra bit på väg, så är det en backlash. Jag tror visst faktiskt det. Vi lever i en urpolariserad tid, ja, där de extrem, alltså fundamentalistiska värderingarna om manligt och kvinnligt har ju ett extremt stort genomslag, kanske inte på Södermalm i Stockholm, men om vi rör oss i vidare cirklar så över hela klotet är det så. Och där tror jag, precis som du säger, att där landar just då det här med lesbiskhet, även manlig homosexualitet. Vi har ju varit på, det sker ju om och om igen, att svenska delegationer åker utomlands på olika seminarier eller kvinnoseminarier och sådär, och bara själva idén om att lansera idén om sexuellt jämställdhet är ju jättekonstigt. Och det här med adoptionsfrågor och sånt som är helt omöjliga att få igenom utomlands, även om vi har en lagstiftning i Sverige som säger att man får vara homosexuell och adoptera, så är ju det inte tillämpbart. Det vet vi ju. Så att det är klart att detta stämmer. Jan? Ja, tyvärr tror jag inte. Det kan bli en fråga, men jag vill ändå... jag tänkte på Stadsteatern. De hade ju en gång i tiden, men det tror jag var ganska hemligt ändå, Vivica Bandler som var en dynamisk teaterchef, och idag så är det ju många som säger att hon var lesbisk. Jag tror aldrig att hon var ute med det, men om jag tänker efter på de teaterchefer vi har på institutionerna, så tror jag nästan aldrig vi någonsin har haft en öppen tog batteriet slut, så sur igen. Då tror jag aldrig att vi har haft en sån öppet homosexuell teaterchef. Det är samma sak faktiskt med Filminstitutet. Vi har aldrig haft någon homosexuell chef. Det är ju inte här. Saken i sig. Det är ju inte själva sexualiteten som är problemet, utan det är att exponera den, att visa den. Det är problemet. Ja, därför, men vad jag skulle komma till, det är ju att man då inte ser de här människorna, utan man ser inte att det är något problem. Man känner sig själv att man är väldigt öppen som kulturpersonlighet. Man umgås, som ni sa, i Stockholm, i kulturkretsar. Det är liksom privatsak, säger man. Men så ser det inte riktigt ut i resten av landet. Och Ellen, du är mycket på Dramaten också. Jag tror inte heller det har varit någon homosexuell i ledningen. Och ganska få regissörer. Och så ser... Vår vd är homosexuell. Ja, men nej, men du har rätt dig. Men överlag, så just Dramaten där jag jobbar, är inte känd för att överhuvudtaget vilja gå utanför några normer. Det pratar vi jättemycket om. Men det är inte så att vi kommer väldigt långt med det. Det gäller även med folk med utländsk bakgrund, ligger vi långt eller. Och jag har fortfarande folk som säger, nej men gud, den kan ju inte spela pappa till den. Det kommer inte, man bara, men gud, illusionen liksom, det är... Jättesnävt. För att säga ett ord om Vivica där, Jan, så var det så, jag var ju vän med henne, och hon var ju väldigt utsatt för detta. Hon skrev en självbiografi som var klart lesbisk. Hon berättade om sin kärlek. Men det, i det offentliga rummet existerade inte den plattformen på den tiden. Det var ju 60-talet, det var ju ingen människa som, man skrev inte om homosexuella på det sättet. Däremot så berättade Vivica för mig någon gång att hon fick ju
påhopp. Där, hon hade skrivit så här på hennes dörr eller fick en lapp på skrivbordet. Det stod så där. Kommunist, flata och rik som ett troll. Fy fan! Till Fridrika Bandler så var fillen svenska. Så hon var ju extremt medveten om. Men i den tiden var det ju inte heller så att det nödvändigtvis var så att en lesbisk chef skulle anstränga sig för att spela lesbiska pjäser. Tvärtom skulle man nästan kunna säga. Jag tror att vi brukar väldigt noga med att hon inte skulle framstå som någon som förde fram det livet som hon själv levde. Liksom judarna i Hollywood var jätterädda för att skriva historier om judar. Så det hörde nog till den repressiva delen av hennes liv. Jag har fått en mikrofon. Jo, jag tänkte bara säga att det finns ju också, jag känner att det finns ett visst osynliggörande här när ni, eller framförallt du Rickard, säger att det finns inga lesbiska skådespelare i Sverige. Det kanske det gör. Jag känner att det finns. Jag, liksom, det gör det väl. Men bara för att alla inte är på omslagen till de största tidningarna så behöver alldeles man inte riktigt säga att... Liksom, alldeles riktigt. Men det offentliga rummet är ju ett rum som... Jo, men jag menar det blir också problemet. För man då, ska man då behöva ställa sig upp och säga jo, men jag är lesbisk? För nej, att man behöver synas. Inte ställa sig upp och säga någonting. Jag menar bara det att det är väldigt svårt att hantera en situation när vi för ett samtal och inte, där det inte går att deklarera vad man är. Det är klart att jag är ju massvis med lesbiska skådespelarkompisar. Självklart. Men det är intressant att efter så lång tid så är det fortfarande så. På den tiden när Naima Wifstrand och de där människorna, då fanns det ju kvar den här gamla väninnekulturen och Naima Wifstrand kunde föra omkring så som en excentrisk dam med väninnor. Idag finns inte det. Och då, jag tror bara att man blir, utan att välja det själv, blir man fackad in i heteronormativitet. Hej. Jag heter Annika. Jag är född på slutet av 60-talet. Jag visste nog ganska tidigt att jag var lesbisk, men jag kom inte ut förrän jag var 39. Det var jättestarka krafter i den miljö som jag växte upp i. Och det visade sig sen också när jag berättade för min familj att det var inte välkommet. Vända på något sätt. Alltså och det tar så mycket kraft och energi, men det är ju därför, för att folk är ju rädda som fan, tänker jag. Nej, men det är ju i dagens läge så är det ju i Hollywood, om man säger Hollywood som säger den yttersta utposten för värderingsgrunden i filmbranschen. Naturligtvis långt ut åt helvete. Där är det ju så, från på killsidan är det ju så att Neil Patrick Harris är historiskt sett den enda stjärnkastade skådespelaren som har fått spela straight, som är öppet homosexuell. Och sen är det på tjejsidan Ellen Page, precis. Ja, fast Foster har lite motvilligt fått axla den manteln. Det var, ja, numera kan jag säga. Säkert. Men under många år var hon ju också extremt motsträvig mot att detta skulle bli ett problem. Och bland det, nu ska inte jag säga någonting som inte jag vet. Men bland killarna är det så. Det finns ju, alltså, bland stjärnorna, även alltså de stora stjärnorna, så är det ju så att det är ju ingen som är bög. Officiellt. Jag måste bara säga, förlåt. Men jag tror att det har med det där att göra. Att det är såna strukturer i samhället som där om mellan män och kvinnor så är ju kvinnorna fortfarande ett steg under mannen. Och ja, det, liksom, där är det är ju där det är någonstans problemet. Ja, som jag tror att då kanske man som lesbisk kvinna känner att man halkar liksom ännu längre ner. Man får ännu sämre, ja, man får ett problem till och man får ännu sämre förutsättningar att liksom att ta plats och att bli tagen på allvar. Detta måste vi ändra på. Ja. Som tidigare skådespelare då och lesbisk. Men jag jobbar som regissör nu. Och jag tyckte det var svårt att hitta en plats
att jag skulle, jag hade svårt med de historier jag skulle göra, så jag ville ju själv ta liksom kontrollen över det. Och på den tiden, alltså i mitten på 90-talet, så var det också väldigt svårt att bli lite offentlig. För att då fick jag liksom svara på hela tiden, ja men hur ska du göra med barn? Och så jag sa, men jag vill inte prata om barn, jag vill prata om mitt yrke. Jag får prata om allt som lesbiska, liksom, som man vill. Liksom. Äntligen får man en person, så får man så otroligt mycket fokus på sig. Jättejobbigt. Men det hade ju inte hindrat mig i och för sig. Men jag vill ju hellre göra mina egna berättelser. Men jag vill bara säga också till, jag tycker idag att det är väldigt polariserat mycket. Och att det är kritiskt, liksom. Ja, men bara lesbiska ska kunna spela lesbiska, bara rasifierade ska kunna spela det. Jag tycker inte det är så. Jag tycker det är fantastiskt att ni spelar de här rollerna. Fortsätt, det är helt underbart. Så länge man gör det bra och tillför någonting, det är helt underbart. Sen kommer det kommer bana väg, tror jag. Kommer det komma lesbiska? Det är liksom också, det är motstånd, men det kommer att komma. Det är bara någon som bara gör det. Liksom, det är möjligt, vi lever i alla fall i en öppen värld. Det tycker jag vi gör. Det är verkligen möjligt. Så men jag vill tacka er. Jag tycker det är häftigt. Sen gäller det också vilka historier. Förlåt. Nej, men jag tänker det här med att typ men det här med det polariserande att berätta någon annans historia. Tänker att det är rätt viktigt. Tänker att i den bästa av världen ska väl alla kunna spela allt. Men det är väl så här också att, gud vad nervös jag blev. Okej, det jag tänker är som svar på det är att det nog är viktigt när man ska närma sig en roll som, alltså där när man ska berätta någon annans historia, att det måste göras med respekt, att det inte ska gå in på någon stereotyp bild. Jag tänker på så här, alltså är ni med vad jag menar? Ja, grymt. Men och det är det jag tänker med att så här, vikten av att ha den diskussionen om vem som spelar vad. Just för att så här, det finns också, om vi tar liksom Hollywood som ett exempel, att det finns ju verkligen så här, men det blir ju lätt stereotyper. Och då tänker jag så här, hur, om vi tar, nu vet ju inte jag vad ni har för sexuell läggning liksom. Men jag tänker, hur har ni gjort för att närma er ett så liksom respektfullt arbete som möjligt när ni ska berätta någons historia liksom? Och har ni haft diskussioner om huruvida man börjar så här nosa på stereotyper eller så här, hur har det arbetet gått liksom? Eller hur har det snacket gått? Jag ställer så här öppet till alla tre, så får ni. Det är helt olika ingångar. När jag spelade homosexuell i Äkta människor, som var otroligt intressant, då var det robotarna var programmerade att vara fördomsfulla. Så robotarna tyckte att vi var äckliga. Och det var ju väldigt symboliskt för hur vi alla blir programmerade från början. Så då kändes det verkligen som att vi spelade en funktion. Att man skulle få se sig själv via robotarna. Så då var det lite mer, det var också ett fantastiskt par. Men när vi spelade Fröken Friman, då var det ju så otroligt att få vara med att skildra den här historiska perioden. Och det har jag också hört många unga säga, va? Och då var det så i Sverige att man fick fängelse. De kan inte tro att det är sant. Det tål att upprepa, som vi har sagt jättemånga gånger. Vi hade velat berätta mycket mer om de här två karaktärerna. Kanske kommer någon annan film. Någon som fick straffarbete. Alltså det tål att upprepas, därför att det kan hända igen. Vi kan gå tillbaka i tiden allting. Så att det var ett helt annat ingångspunkt med Fröken Friman. Det var verkligen det historiska och kärlekshistorien. Men med den andra, då var det mer stereotypt. Därför att robotarna... Det känns också skönt att säga att det var helt olika. Så att man inte tror att just jag, nu ska jag spela lesbigt och göra så här. För det är ju inte så. Det är ju det är historier. Unika människor, unika historier, unikt gestaltande. Det är inte en klump som du började med att säga. Det är det vi måste bort ifrån. Och då upprepar jag något som jag spelade även i Cockpit. Då sa jag upprepade gånger, vi är inte kön, vi är människor. Jag älskade den filmen för det. Och då var jag en fantastisk människa. Då var jag helt öppen för allt. Jag ville ju vara med alla. Och det är där någonstans där jag ser ungdomarna idag. Jag hoppas verkligen att vi kommer komma till det. Vi får älska vem vi vill hur som helst. Det är kanske en liten utopi. Men jag tror att det kommer... Ja, det var långt svar, men...
Har vi någon som har något just nu? Annars så ställer jag ytterligare en fråga utåt här. Det är ju otroligt kul att höra allt detta. Vi sitter, vad jag tycker är så himla deprimerande, det är att det är så lite av våra gemensamma berättelser som berättas. Alltså som ni säger här och som era berättelser. Alltså det finns otroligt mycket stoff. Och därmed önskar man att filmbranschen också kunde närma sig. Nu har vi ju ett problem med liksom filmproduktion överhuvudtaget, att det är så lite drama som produceras. Vi har fått ett sånt produktionsproblem. Men nu när vi ändå har den här chansen med att vi har ett antal kvinnliga producenter, vi har en stor liksom en kraft i den här branschen som inte är så gubbig som den liksom har varit i alla år. Så man känner ju det. Stina, får jag ställa den frågan till dig? Nej, frågan var, är det inte en stor chans också nu när vi är så många som har tagit plats på positioner där det går att göra saker, att också berätta historier som inte har berättats? Ja, det var en stor fråga att komma till mig. Jag producerar ju dokumentärfilm framför allt, och jag antar att jag härmed också blir på något vis outad att vara en lesbisk producent plötsligt. Kvinnlig producent. Kvinnlig, ja. Nej, men, jo, men det är klart att ju fler människor som finns i olika positioner och framförallt i någon slags maktposition att berätta en historia, desto intelligentare och komplexare kommer såklart de här historierna att bli. Det är ju liksom, det säger sig självt att om det sitter en manusförfattare och bär sitt bagage och sin blick, så kommer det såklart bli en annan situation. Det som jag tycker är intressant egentligen är ju just, som ni inte har pratat så mycket om, det är ju vad är det som man riskerar om man visar att man är en lesbisk skådespelerska. Det är någonting som, nej, men det är precis det. Som jag känner att man liksom... Ett grundproblem. Ja, men det är ett grundproblem. Jag känner ju jättemånga som har jobbat inom radio och tv som faktiskt har fått stora problem när det då har avslöjats, som det har hetat, att de har varit lesbiska. Så att det är ju ett faktum att just den lesbiska offentliga rösten har ju tystats. Så att det tycker jag liksom, det kommer vi kanske inte riktigt åt här, och jag vet inte riktigt heller hur man ska komma åt det, för då krävs det att det är en lesbisk skådespelerska som kanske kan berätta en historia, och den historien har jag nog inte hört. Att någon har gjort den resan och sen också, men det kanske någon av er på scen har varit med om, jag vet inte. Men jag saknar det lite kanske här i diskussionen. I min generation så är det så att detta, alltså jag är ju snart 60, det är så att detta har ju förtigits fullständigt under alla år. Och jag önskar verkligen, det är ju en film i sig, att den berättelsen kom fram. Vilka svårigheter det har inneburit, vilket motstånd det inneburit och vilka kompromisser som det inneburit. Det skulle jag vilja veta. Men jag vet inte om jag svarade på din fråga, men jag ställer en ny fråga. Nej, men jag tycker inte att det är så du säger, men är det så provocerande att vara lesbisk att männen känner sig så hotade, precis som du säger, då blir man en, alltså det måste ju vara någonting. Det är nu bara liksom, nu tänker jag, vad heter det, man tänker fritt. Jag tänker fritt. Nej, men att män, de vill ju alltid bli beundrade, de vill alltid dominera. Alltså nu generaliserar jag starkt, men det är ändå min grunderfarenhet av män. Och det måste ju, då måste det ligga något djupt provokativt med en kvinna som man inte kan kontrollera och som inte söker smicker. Och då kan jag säga så här, jag är ganska okvinnlig kvinna privat också, och jag har haft jättemycket med problem med män som har makt. Därför att jag har aldrig sökt upp dem och sagt så här, suttit i knä eller försökt få en roll, och det har, så jag har betett mig så här lesbiskt, förstår ni, och det har liksom varit skitsvårt för män att hantera, och jättemycket bråk. Ja. En fråga här. Jag vet inte hur mycket det är en fråga, men jag tänkte på tal om det här med representation som ni var inne på lite tidigare, är att jag tror att som du sa, i en perfekt värld så hade vi alla kunnat, så hade vi varit flytande och alla kan representera, gestalta vad som helst, men vi lever i en ojämställd och ojämlik värld med en väldigt heteronormativ struktur i samhället, och jag tänker att för att komma vidare till den här
utopin då, där vi alla är jämställda, alltså jämlikar och kan prata och beskriva oss själva och liksom representera oss själva och inte vår grupp, så måste vi ju ändå, tänker jag, börja med att liksom alla får berätta sin story, sitt perspektiv, lägga det i på bordet, och sen så kan man reda ut de här ojämlikheterna istället för att liksom låtsas som att allting är okej. Det är inte det. Det är någonting väldigt skevt. Mm. Och det går liksom inte bara att säga att ja, men vi är alla människor och det finns inga raser och färger och sexualiteter och könsuttryck och könsidentiteter. Vi är olika, det är ojämlikt och det är ett problem som vi måste liksom prata om. Mm. Istället för att liksom, vad heter det? Sopa under mattan. Sopa under mattan, exakt. Och liksom, ja, låtsas som att allt är dandy. Liksom. Det är... Men jag tror, om jag får svara på den grejen, så tror jag också så att de som producerar borde egentligen lita på att de historierna är tillräckligt intressanta. För det är det som man känner, att den där rädslan för att men gud, ska den där kvinnan göra det och göra, träffa en som inte är riktigt kvinnlig, eller om man nu pratar om sådana detaljer. Men att den där, de där historierna måste vi liksom våga lita på, så att det kommer fram nya historier och inte repetera både sexuella sätt att vara på i lesbiska filmer som finns nu, utan att liksom gå ett steg till. Och det är säkert som du säger att vi är på väg dit där, men att jag tror man ska vara lite modigare när man väljer. Alltså Orange is the New, ja, förlåt. En kommentar kring det här med att i Stockholm så är det liksom ganska öppet och så, eller väldigt öppet. Jag kommer från ett ganska litet samhälle i norr, och för 10 år sedan när jag var 15 så kom den här serien The L-Word, och då i videobutiken som fortfarande, jag tror den faktiskt finns kvar, så smög jag mig dit och kollade på det här omslaget och som de faktiskt hade, vilket är ganska fascinerande att de ändå hade L-Word säsong 1. Och jag tror att det har blivit bättre med åren även där, men jag tror att det nog kan vara så att eller att det är fortfarande så att på väldigt många ställen i Sverige att den här öppenheten inte finns. I det samhället jag kommer ifrån så är det inte så, fortfarande ganska, ja, det är ganska icke öppet liksom. Då, en kort kommentar bara, då tycker jag, jag tror att du i princip har rätt, men jag blir ju mera provocerad då av att vi, de stora husen vid Sergels torg eller Nybroplan, att det är lika könsrollskonservativt där, det provocerar mig jättemycket. I de stora teaterhusen när de ska kasta sina föreställningar, att de är skiträdda för att göra fel i någon bemärkelse. Så att det är inte så att det upphävs att vi kommer till Stockholm. Tyvärr. Eller? Du är någon som säger något där bakom dig. Hallå. Nej, men jag ville bara också lägga till, apropå det du sa om att våga berätta de här berättelserna, att jag finner en stor avsaknad från att berätta lesbiska historier som inte cirkulerar kring att det är jobbigt att vara lesbisk. Jag ville bara poängtera det. Här har vi en röst till. Hej. Jag tycker också att som du sa, att det liksom är männen som är problemet. Jag tror inte riktigt att det bara är så enkelt heller, utan liksom att det är generellt liksom straighta människor som är, alltså att man liksom inte får, man får inte berätta sin historia, för att liksom typ straighta människor, eller de som har makten, det kan ju vara lesbiska också, men att de liksom säger att jo, men det är bara kärlek.
att det är liksom, det är så lätt och vem som helst kan gestalta det, men alltså ja, jag som så här lesbisk skådespelare kanske heller så här, inte tycker att det är så kul att få spela straight hela tiden liksom. Men att man lär sig ju det för att alltså så här, man träna. Ja, det är ju det man har fått göra hela livet, så här, spela straight liksom. Och då blir ja, då är det för mig, ja men det är bara kärlek. Men sen att få gestalta sin egen historia och att få känna att man får plats att göra det. Det är väl det som är målet. Och sen får man hoppas att det kommer. Jag tänkte... Jag gör en liten sammanfattning när vi skiljs åt. Vi har några minuter kvar bara. Jag tror väldigt mycket på det som flera har sagt här, att representation är inte A och O. Jag tycker vi alla ska spela bögar, flator, straighta, whatever. Jag tycker bara att det är hopplöst när det blir ett system av klischéer som erövras i branschen, erbjuds oss i branschen som det att ja, homosexuella kan inte spela straighta på film eller på, ska man, kastar du bögar på film så ska de vara straighta. På teatern så är det väldigt svårt att få, i varje fall som homosexuell, att få spela straight i någonting. Om man nu råkar vara, folk råkar veta att man är bög, då ska det vara ett problem. Jag fick någon gång ett brev så här på, det stod så här, du kan för fan inte spela straight. Ett sån här anonymt brev till teatern någon gång. Okay. Den diskussionen, jag tycker att vi ska kunna göra allt. Sen så ser jag fram emot att den här branschen är väldigt stor omvälvning just nu. Mycket har ju skett och det är väldigt strukturella förändringar, nytt filmavtal. Det är TV har tagit över väldigt mycket av filmens värld och sådär. Jag hoppas att det ger också den chansen att det är en massa historier som kommer att bli berättade. När det engagerar en massa människor som kan berätta, har möjlighet att berätta historier. Det ser jag väldigt mycket fram emot. Och så hoppas jag naturligtvis att vi överkommer denna ohyggliga gammaldags konservatism i synen på människor. Vad det gäller liksom vad vår sexualitet har för betydelse för vår gestaltande förmåga. Vilket ju känns ju helt gammaldags och ur liksom stenålders. Och som du också har påpekat, att vi pratar kanske om det här som att det är av feghet som man inte då berättar om man är eventuellt lesbisk. Men som när jag hade spelat in Kyss mig så fick jag faktiskt ett hotbrev. Ja. Och som du också berättar om. Att det, jag tror att det handlar ju om också om att det finns starka krafter. Ett reellt hot. Ja, det tror jag också. Så, ja. Ja, absolut. Så det, ja, det lappade lite. Nej, men jag ska säga att det naturligtvis är den polariserade värld vi lever i. Med det våld som är underförstått nästan överallt. Så det är klart att vara homosexuell, att vara homosexuell på ett sätt att andra människor som sitter på Facebook eller var de nu sitter kan iaktta detta, är att det är en reell fara. Och ännu större skäl då att vi som arbetar inom den humanistiska kreativa konsten då tar ansvar för att vi inte själva stoppar huvudet i sanden och låtsas att världen ja, att vi ska anpassas. Men vi må avsluta nu tyvärr. Det var en härlig uppmaning från dig, Rickard. Vi har ju även två transsexuella öppna skådespelare, så det säger ju lite om lesbiskas position också. Man blir liksom ytterligare undertryckt. Ja, förtryckt. Men tack ska ni ha allihopa. Ni är en stor inspiration och ni gör ett jävla bra jobb. Här ska ni få filmrummets anteckningsbok.